Jag är högre. Runka! Balle! Kör högre. Nej. Alla är titta. Nej, jag vågar inte. Då kommer mormor komma och tror att jag drunknar. Smart idé. Går vi bara igen. Nej då. Det var inget. Vi har inte drunknat. Vad bra man är. Det är helt... Vänta, var tyst. Alla var tyst en gång. Jag var tyst där. Kolla vad fint det här. Det är någon hörighet dit. Alltså, så här finns det aldrig varit med mig på länge. Det är annat än i Stockholm liksom. Snackom. I Stockholm. Här kommer vi få uppleva många somrar, Robin. Jag fattar inte det. Ja, och jag kommer också få uppleva många somrar som jag ska följa med er varje sommar. Ja, för du också följa med. Alltså, värsta traditionen. Nu ska jag få ut. Jag förstår inte. Fast det är alltid någon som kommer behöva åka buss. Och det är inte det som vi betalar varje gång. Nej, du fan. Ni får fan åka buss nästa gång. Jag sätter mig till buss. Vad fan, vi har ju kul på bussen. Men tror min mamma och pappa vill betala för att du ska följa med varenda gång eller? Vadå betala? Ja, de får ju betala extra för mig. Vad kostar det? De får betala för Robin också. Nej, för han åker bilen med dem. Ja, men om du åker bilen så åker han buss. Men jag sa ni två. Vad kostar bussen? Ni två. Vad kostar bussen? Det kostar typ... Så nu ska jag och Åberg åka buss. Då behöver ju inte vi följa med då. Men ska då min mamma betala? Vad kostar det? Vadå? Din mamma betalar ju inte för mig. Nej, men för mig. Jag kan liksom sitta i bilen och åka upp. Det kostar. Så du tror inte bensinen kostar? Ja, men... Tror att det väger mer bara för att jag sitter. Okej, det tar ju inte mer bensin för det. Jo, varför tror du man betalar bensinpengar när man åker med folk till ställen? Ja, men för mig kostar det ju fan ingenting. Fan, då... Det är min mamma och pappa. De ska ändå åka. Ja. Ja. Då är det ju likadant som att de ska betala för mig varje gång bara för att du spelar du in. Ja, men då behöver inte jag följa med, eller? Det, nej, du ska bara hålla käften i det, för du filmar in alltså, jävla snöntråkiga. Jag har ju sett att vi lukar ena håll. Ja, men det är för fan lite. Men knulla. Knulla åran. Ska jag visa det här för hur nära om ni två sitter varandra? Ja, du, jag lutar mig hit för att inte ska åka. Skull på det. Ja, verkligen. Jag och Therese har inget sådant problem. Det är exakt hur nära vi vill. Det är ingen av oss som är pojkvänner. Eller på G-killar här. Kolla. Så solnedgången bakom oromantiskt. Det här lägger ut på PA. Ja. Shoot, no try. Att jag har en känsla för honom. Klipp bort det där. Vilket? Det där, man kan klippa en video på telefonen. Klipp bort det där, Amanda, sånt. Hallå, kan du åka till hem eller? Vad ska vi göra? Nej, vi kan åka dit. Kan du skicka ett sms någon gång? Ja, just det, jag skulle skicka sms. Nu måste vi pausa. Robin, kan du...